retorik har väl inte gjort någon glad. Ja, kanske de som tittar på ett bra utbildningsprogram på TV eller lyssnar på ett bra middagstal. Eller kanske de som vinner amerikanska rättegångar. Jo, retorik fungerar förstås, men jag tror att det oftast handlar om underhållning. Och när retorik används inom politik och reklam till exempel, så kanske man snarare kan prata om manipulation. Vad bör vi då som lärare tänka på när vi informerar våra elever? Jag tror att nyckelorden är innehåll, kompetens och relevans. För det är ju ändå så att skit inslaget i silkespapper är fortfarande bara skit. Nu bryr jag mig inte så mycket om etos och patos, utan jag fokuserar på förnuft. Och det beror på att jag koncentrerar mig på utbildning och kunskap då. Jag är övertygad om att studenter är mer intresserade av vad de lär sig än hur de lär sig. Förpackningen är också viktig, men den är bara ett medel och inte ett mål i sig. En bra förpackning måste vara genomskinlig så att innehållet syns. Och då vill det till att det finns ett innehåll där. Alltså, innehållet är viktigare än förpackningen. Är det då så att pedagoger är mer intresserade av formerna för lärande än vad som faktiskt lärs in? Och visst är det lite märkligt att pedagoger pratar om individens eget lärande och förmedlingspedagogikens stöd. Och samtidigt så sitter vi här och ska lära oss att hålla slagkraftiga tal. Pedagogik handlar om att skapa förutsättningar för lärande, men själva lärandet gör individen själv. Och det gör den genom att hantera ett material, ett stoff, att handskas med det, förhålla sig till det, vända och vrida på det. Och det är vi som lärare som tar fram det här materialet. Vi använder didaktik för att göra urval och styra ordning, men didaktiken skapar inget innehåll, den sorterar bara. Det är här uppe i våra huvuden som guldklimparna måste finnas, och det är de som ska presenteras för eleverna. Alltså, ämneskompetens är viktigare än pedagogik. Men eleverna bryr sig ändå inte om vad vi säger, och det är kanske det enda vi behöver bry oss om. Jag tror att retorik och pedagogik ofta används för att skapa en konstgjord känsla av relevans, eller kompensera där det inte finns en sådan känsla. Visst är det vår uppgift som lärare, vårt viktigaste uppgift, att skapa intresse och engagemang. Men då duger det inte att vifta med läroplaner eller ta till didaktiska knep, utan den här känslan av relevans måste komma inifrån eleven själv. Och det är något som vi som lärare måste arbeta långsiktigt med, och jag tror inte att vare sig pedagogik eller retorik hjälper oss speciellt långt där. Alltså, relevans är viktigare än regler. Ja, nu tror ni kanske att jag inte förstår vitsen med retorik, men allt retoriken säger är förstås sant. Men jag tror det är viktigt att vi funderar på vad det är för effekter vi vill uppnå, och särskilt då eftersom vi är intresserade av utbildning och kunskap. Då är det inte underhållning vi vill åt, utan då är det innehåll, kompetens och relevant. Man kan kanske säga att retoriken ser informerandet utifrån och in. Jag vill se informerandet inifrån och ut. För övrigt anser jag att 3 minuters tal bör förbjudas.